I den här uppgiften så ska jag lösa de här båda ekvationerna. Och det jag gör först här är att utveckla den här första parentesen. 3x i kvadrat, det är detsamma som 9 stycken x kvadrat. Sedan får jag 6 stycken x. 3x multiplicerat med 1 multiplicerat med 2. Sen har jag 1 i kvadrat, så det blir 1. Sedan ska jag subtrahera. Och här har jag 2 stycken parenteser. Och det här är konjugatregeln, så det blir x i kvadrat minus 25 där. Och så sen har jag lika med 4x multiplicerat med 2x. Det är 8 stycken x i kvadrat. Och 4x multiplicerat med minus 1, det är minus 4 stycken x. Så skriver om det här då. 9 stycken x i kvadrat plus 6 stycken x plus 1. Sedan får jag minus x i kvadrat plus 25 är lika med 8 stycken x i kvadrat minus 4 stycken x. Och nu ser jag här att jag har 9 stycken x i kvadrat minus 1 x i kvadrat, så jag får 8 stycken x i kvadrat. Sedan har jag plus 6 stycken x. Sedan har jag 1 plus 25. Det blir då 26. Sedan så flyttar jag över det här på andra sidan, så får jag minus 8x i kvadrat. Och flyttar över det här på andra sidan så får jag plus 4 stycken x, och det här är lika med 0 då. Så har jag 8 stycken x i kvadrat minus 8 stycken x i kvadrat, de tar ut varandra. Jag har 6x här och 4x här, så jag har totalt 10 stycken x. Sedan har jag plus 26 och det här är lika med 0. Jag subtraherar 26 på båda sidor, så får jag 10 stycken x är lika med minus 26. Så dividerar med 10 så får jag att x är lika med minus 2,6 på det där sättet. I B-uppgiften så tar jag också och börjar med den här parentesen. Jag får x i kvadrat plus den multiplicerat med 2. Så jag får 2 stycken x plus 1 i kvadrat. Sedan har jag konjugatregeln som ger x i kvadrat minus 1. Sedan får jag lika med 2 multiplicerat med 5 som är 10. 2 multiplicerat med minus 3 som är minus 6x. Och då tittar jag här. Jag har x kvadrat där. Jag har 2 stycken x kvadrat. Jag har plus 1 i kvadrat. Det är ju 1. Sen har jag minus 1. De här två, de tar ut varandra, så kvar har jag 2 stycken x här. Och det här är detsamma som 10 minus 6 stycken x. Jag tar och flyttar över alltihop till vänstersidan. Så får jag 2 stycken x i kvadrat plus 2 stycken x minus 10 plus 6 stycken x. Och det här är då lika med 0. Jag tar och snyggar till det här lite grann. 2x i kvadrat. 2 plus 6, det är 8. 8 stycken x minus 10 är lika med 0. Dividerar med 2. X i kvadrat plus 4 stycken x minus 5 är lika med 0. Jag tar och löser med PQ-formen. Så får jag att x är lika med minus 2 plus minus roten ur 2 i kvadrat som är 4. Och minus 5an med ombytecken blir plus 5 då. 4 plus 5 är 9. Så jag får x är lika med minus 2 plus minus roten ur 9. Roten ur 9 är 3. Så jag får att x är lika med minus 2 plus minus 3. Så mitt x1 är minus 2 minus 3 som är minus 5. Och mitt x2 är minus 2 plus 3 som är 1. Så där har jag mina lösningar i B.